Hem till Breath of the Wild. Men fast det så gjorde jag lite sidequests. Och i detta avsnitt så gissar vi ska göra idag. Vi ska göra ännu mer sidequests. Yeah. Ska se vad vi kan göra här. Vad har vi att göra? Vi kan göra här. Faktiskt. Jag ska ändå dra till Athena Village, tänkte jag. För jag måste köpa... det var någonting jag skulle köpa där. Någon armor var det. Jag kan säga att jag har köpt Oceanhorn nu. Oceanhorn and någonting. Jag vet inte vad det heter exakt, men Oceanhorn i alla fall. Ettan då. Tvåan kom ut snart, tror jag. Jag köpte till Nintendo Switch. Och jag har kört igenom lite grann. Så här. Det verkar som ett rätt så nice spel faktiskt. Det kommer då bli Let's Play på den någon gång. Jag vet inte riktigt när, men vi får se. Ja, men det kommer i alla fall någon gång. Men nu ska jag ha ett Traveler Sword någonstans. Var är den? Där har vi den. Jag hittade ju den i Kakariko Village faktiskt. Så det är ju rätt så nice. Athena Village. Yes. Här är den. Jag tror det är den här stubben, va? Neb. Hej! Hmm? Oh! Isn't that the travel sword? Sword? You remember our promise? Thanks. Let me see. Go ahead. Jaha. Mm, där är den. Wow, so awesome. So cool. Gramps will flip when he hears I saw this. Whoa, I saw one just like that in a book. Thanks for letting me see. Take this as a thank you. Okay, 20 rupees. Don't be modest. I got it from my grandpa, so I think it's... think of it as a thank you from him. Alright, the next weapon I want to see is... What was it? Oh yes, that one. That one. Have you heard of the fire rod? I've seen it in books, but never in real life before. If you find it, please let me see it. Jag tror inte jag har en sån. Nej, jag har inte. Okej. Men vi ska köpa lite armor. Här borta. Det är någonting. Är det inte typ den här? Nej. Den här. Soldier's helm. Jag tror att det är det. Vi har väl inte samma. Här har jag inte. Ja. That'll be 180 rupees. Yes, please. Soldier's helm. Headgear made from sturdy metals for frontline soldiers. Praised for their defensive capabilities, the only helms that remain are those that survived the calamity. Thanks for your business. Jaha, har vi något mer att köpa? Tror inte det, va? Så nu har vi hela den outfiten. Ja. Nice. Finns inte en shrine quest? Som är typ... Vi kanske inte upplåst den än. Typ. Jag tror att det ska finnas en side quest någonstans med... eller en shrine quest. Frågan är vem som... har sett det. Tjena. Okej, I got this. Green time, you're a customer, right? That's right. Han is a customer. Looks like he's hungry and to have his clothes dyed. I leave it to you. Nej, tack. Det kan vara en kvinna som är här. Som har en quest. Good day. You're a traveler, aren't you? Then listen up. What is it? You see those three trees up on up on top of the of that snowy mountain there? Hmm. I see them. I found a small letter stuck between the pages of this old book at my house. It said, "When the three summit trees become one, turn your back to them and head toward the sea. A trial encased in stone awaits you there. I don't know what it means."
But maybe it means we have to head to Aphromsia Coast, which is just east of those three trees on the mountain. From the trial encased in stone bit, for the trial encased in stone bit, I wonder if you can get some kind of treasure for doing that. But I have a child. I can't just go off on a journey across the mountains. But you can do that, right? You'd be great at that. Come on. Head out there and bring us back that treasure. Skaviara. Secret of the Setters. Yeah. Så vi ska dra till bergen. Jag har ingen shrine här, va? Jag har den här, men den är inte så nära. Vi får nog gå upp. Det verkar som det. Men det är runt. Jag menar, vi är ju pro liksom, så det gör inte så mycket. Oh, armored carp. Calcium deposits in the scales of this ancient fish make them as hard as armor. Cooking it into a dish will fortify your bones, temporarily increasing your defense. Nice. Det låter väl bra, kanske. Jag skulle kunna markera, eller... Den här sa hon typ. Det är så. Dit ska vi. Ja, jag har sett Annabelle 2. Eller Annabelle... ja, vad heter den? Jag vet inte. Men är den som kom ut nyss också? Ja. Det var lite läskig, men... jag klarar mig. Här finns en quest, vet jag. Jag kanske redan har gjort den förresten. Ja, den kanske redan gjorde. Let me add him. Ja, det har jag gjort den. Där mot den här snubben har väl också en quest, eller? Oh, good day, stranger. Or some kind of wanderer? Interesting. This could work out. You look handy with a bow. Mind helping a poor farmer out? What do you need? Woohoo, I had a lucky feeling you were the answer to my prayers. So what I need you to do is hunt some deer out in Retsam Forest. They're overpopulated these days, and it's destroying the forest. That's why I was hoping you can hunt all the deer you can in 1 minute. Det känns inte som att det är en quest, men okej. Thank you. Can you go right away? Yeah. What a trooper, I'm counting on you. Okej. Okay. Då ska jag bara döda en massa... Jag tror inte jag gjort det innan. About that deer hunting. No time like the present, right? So go get started and I'll call you once your minute is up, okay? Har jag pilar? 20. Så. Där har vi en. Det är crazy. Oh, shit! Oh, shit! Alltså, jag suger på det här. Du! Dö! Så jag är inte bra på det här. Känner jag ju. Jag är inte bra på det här. Hitta någon. Alltså, jag är skitdålig. Ja, men träd i vägen, skit. Så. Ja, det är ingen idé. Två fick jag. Nice. Man får säkert ingenting från den här ändå. The same, come back, wander. Jag suger. Förlåt. Men, nej, det är rätt ändå. Laddningsskärmar. Yeah. You got two deer. Thanks for doing your part. Here's a reward for you. The thing with these deer, though, we really have to get their numbers under control. Hey, Wander, can I ask you to go again? No way. Okay, oh. Well, shucks. Let me know if you ever change your mind. Nej, aldrig i livet. Skulle jag vilja göra det där? Okej.
Men då börjar vi gå igen. Jag tror inte man kan få något speciellt från den snubben, men ja. Det känns som att det kan vara någon korksid här någonstans. Men jag vet inte. Några pilar här. 12. Nice. Var jag inte här nyss? Nu var jag precis här jag var nyss. Jag hatar det här stället. Men nu är det inga deer här alls. Typ. Men okej. Okay. Alltså jag tänker om shrinen är här. Typ här. Vad är träden? Är det de här? Ja, det är de här tre. Så borde ju vara där. Faktiskt. Jag sätter en sån där. Så går vi i mitten av de här typ. Så kommer vi nog se shrinen. Det var ju någonting med att den var i sten. Så jag antar att den är vid bergen kanske. Jag vet inte. Ska man ha på oss... så. Tror jag. Kan nog vara smart. Så inte dör. Det har inte varit så kul. Jag vet inte om det finns en kork här. Men jag vill inte ta den. För jag suger på att ta den. Eller. Jag kanske kan. Nej, jag struntar i det. Tror jag. Om jag inte hittar den typ. Det finns en, det är typ ett race. Nästan. Eller det är det typ. Wow. Just det. Där är den ju. Nedra. Här har jag glömt. Får vi göra någon annan gång. Oh shit. Hello guys. Men. Dö. Oh bro. Nej men. Kom hit. Så. Nu dog den. Jag ska använda den här tror jag. Okej. Okay. Nu blev vi inte. Av. Ja, vi struntar i dem. We don't need them, liksom, chill. Kött har vi nog. Ja, kolla. 20 sådana. Det var från när jag lallade runt någon gång. Typ, Tabantha... Tabantha Snowfield, kanske det heter. Jag vet inte riktigt. Vad är träden då? Där ser jag tränaren. Tror jag. Eller? Jag vet inte. Och jag har ju en shrine alltså, som är här någonstans. Så det är bara att gå efter. Oh shit. Oh, vi måste nog döda den tror jag. Den är lite för... Oh, wow, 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 wow. Nu tar vi det lilla lugna här tycker jag. Boom. Så tar vi den här. Så. Han hade en bra pilbåge, hade han. Men det gör inte så mycket, för vi är pro-gamers. Okej, jag ska vara här någonstans. Jag trodde väl det, typ. Frågan är om jag ska upp dit först, eller jag tror inte det. Tror jag gör en annan gång. Vad har vi där då? Oj. En liten noob. Och kolla skillsen. Bam! Boom, roast. Ja, jag ser honom. Nu ska jag göra med style. Lite onödigt, men... Ja. Det här, här har vi shrinen. Tahino Owa shrine. Ja. Där var den complete. Där var den klar. Och jag har gjort 62 shrines nu när jag är klar med den. Det här... rätt så bra faktiskt skulle jag ändå vilja säga. Ja, blessing, nice. Får jag säkert någon vapen eller någonting? Eller någon core? Oh, climbing boots. These rock climbing boots have special no-slip toes that help you from to cling. Vänta, that help you cling to walls. This ancient technology facilitates more nimble climbing. Ja, nice. Så de gör så att man klättrar lite snabbare. Vi har ju redan climbing bandana.
Men ja, det är nice att ha två grejer som liksom, man klättrar ännu snabbare, såklart. Det är alltid nice. Men nu ska vi fortsätta. Att ja, göra lite sidequests. Jag kanske ska dra upp dit ändå till draken. Skulle jag kunna göra faktiskt. Någon gång måste jag uppgradera lite kläder också. Typ ta ett avsnitt till att bara göra det egentligen. Jag tror jag skulle behöva det. Men vi kan dra upp till berg eller till toppen nu. Av berget. Det är nog bra om vi gör det. Tror jag. Ja. Det kommer ta en stund, det är ju det, men det får väl göra det. Antar jag. Ja. Jag har ju Revalis Gale. Så jag menar, det är ju rätt så lugnt. Men det kommer fortfarande ta en stund. Får nog klättra lite normalt nu bara. Annars kommer jag typ trilla ner. Där borta, jag tror den skulle vara typ dit upp. Men det skulle jag inte. Nice. Hello guys. Det är inte såna här. Dö bara. Bara dö. Oj, oj, oj. Bara dö nu. Bam, bam, bam. Så, okej. Okay. I want your parts, honey. Så ja. Nu har jag tappat bort den igen. Det här känns lite svårt att klättra upp för. Jag kommer nog att... Ja, så. Där! I see it, honey. Jag ser det. Eller jag ser den. Okej. Okay. Ja, det är en bit dit. Men... det här ska nog gå. Det är bara det att man är så himla seg och i snö. Så... det är det som är det jobbiga. I det här spelet egentligen. Men det ska bli gött att få snow boots sen. De är nice att ha. Hallå, eller här typ är det någon låt eller alltså, det är någon musik typ. Ja, det är typ, alltså, typ en väg upp nästan. Har jag tagit bild på sån här? Har jag inte. Det här ser ut som en vanlig tjur nästan, men det är det inte. Så. Vi får nog gå upp lite tror jag, på den här stigen. För då får vi lite grejer också. Åh, varför dör den inte? Vad är det för grejer här? Ja, det är en vanlig blue. Aha, okej. Okay. Det förklarar det. Kom hit då. Så. De är så jobbiga de här. Okej, okay, där har vi en sån där vi kan förstöra. Och mycket sån här. Perfekt. Ni förstår inte hur bra det är att ha ice keys. För de är riktigt nice. 5 years later. Så. Jag kan ju använda den här traveler sworden nu, jag menar. Det gör ju inte mycket. Så. Oj, oj, oj. Au! Roasted. Okej. Dö. Okej, då tar vi delarna. Så dödar vi dig. Nej, men. Så, okej. Okay. Kasta bort den här. Ta den här. OP strats, liksom. Märker vi döda. 12 i damage på den här. Nice. Sådär.
Där har vi en ice. Perfekt. Så. Okej. Nu behöver vi komma upp här ju. Det är nog Nedra, draken, som gör att, att den här musiken kommer nu typ, tror jag. Jag vet inte vad det skulle vara annars. Alltså jag har ju typ inget att slå den här med. Det är det. Jag får typ slå med den här. Jag har ingen... Jag har ju den, men... Den vill man inte använda liksom. En OP. Och så är det en Goron weapon också. Så. Och så champion. Ja, det är definitivt Nedra som gör den här musiken. Den är typ fast. You have done well to find your way to the spring. You who have overcome numerous trials and obtained the spirit orbs. The one you see before you is an attendant to the spring of wisdom. This is Nedra, the blue spirit of Laneru. This servant of the goddess has locked over the spirit of looked over the spirits of this land for ages, unknown to the world of man. However, the dreaded malice unleashed by Calamity Ganon has possessed its body and reduced it to this state. You who have received the spirit orbs, free Nedra from this malice. Show what you can, what your power can achieve. Oh shit. Okej, okay. Jag får väl skjuta de tre ögonen då. Sådär. Hallå. Oj. Oj, oj. Oj, oj, oj. Jag vill ha en scale. Jag har en scale. Jag får ingen scale. Jättekonstigt. Man ska få en scale. Eller måste jag skjuta den ännu mer? Det kan vara det. Jag ska se vad den säger. You who have claimed the spirit orbs, rid the blue spirit Nedra of malice. Show me the power you hold. Ja. Jag måste upp ännu mer alltså. Jag har ju knappt pilar, men jag får använda fire här och så. Jag fattade inte riktigt vad som hände. Jag tror jag skulle ha en scale. Men skulle man inte. Eller kanske sen, jag vet inte. Vi måste upp och förgöra de där malice-grejerna i alla fall. Det börjar bli lite illa nu med stämmen, men det är nog lugnt, tror jag. Ja, vi klarar det. Sådär, väntar vi lite. Fyller på våra stämmen. Här borde jag kunna bara hoppa och så. Nej, okej. Okay. Oh shit. Det är lite läskigt. Skjuta! Aj, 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 oh shit! Det här är inte så bra. Jag vet inte om jag fick den. Kanske. Nu kan jag inte flyga längre, så det är lite...
Så det är bra, men vi får ju använda typ den här, eller vi använder någon sen, vi använder den. Jag har två arrows kvar. Frågan är att jag kommer upp till den, det är det jag tänker mest nu. Det blir lite svårt, tänker jag. Men ni kanske inte behöver. Oj, den åker snabbt. Ja, det är bara en kvar egentligen. Det är den. Men om jag hoppar och gör det i slow motion. Borde det gå. Ja, det är den där också. Okej. Det här borde gå. Kom hit då. Jag kan inte flyga vid den. Jag tror inte det. Jag känner att jag borde flyga, men det gör jag inte. Jag får använda den här fire arrows. Den här är lite högre, tror jag. Skulle behöva flyga. Den är ju ännu högre. Jag har inte ens sett. Okej. Okay. Så. Fick den. Nästa. Nej! Bullshit! Han puttade av mig. Okej, jag får klättra upp igen. Det var lite segt, men... jag tror att jag kan klara. Och där var han. Så, fick den. Eller nej. Nej, man måste träffa vid ett speciellt ställe där, tror jag. Eller? Eller nej, tror jag. Jag tror jag klarar. Faktiskt. Frågan är vad den där... här var den. Har jag klarat rollen? Det var ju uppgiften. Show me the power you hold. Men jag gjorde ju det. Nöj dig. Åkte du ner här? Vad ska jag göra åt det liksom? Inte så mycket man kan göra där. Eller har den kvar någonting? Jag tror... Jo, den har kvar en där. Men varför åkte den ner då? Vad är det för strategi? Ja. Ja, nu får vi den här skiten, tror jag. Ska boys. Bam. Så, fick den. Direkt. Ännu en till där. Aj, aj, aj. Men, öppna upp dig. Öppna. Vill den inte öppna? Jag vet inte. Nu åker den hit. Så nu känns det ju rätt så kört, typ. Den är ju där, men nu har den öppnat, tror jag. Så nu är jag lite för seg. Okej, nu kanske. Jag fick den. Men nu måste jag upp dit igen. Ja. Och nu går den bra igen i alla fall. Så det är bra. Nu väntar jag till problem. Kom upp. Eller teleportera sig jag kanske. Kanske. Kom igen, snälla. Teleportera mig. Teleportera mig, snälla spel. Jo, okej. Okay. Nice. Thanks to your efforts, Nidra, the spirit of Mount Laniru has been freed from the grips of an evil power.
But a single ceremony remains. Now, loose your arrow through the body of Rhaenyra to free the spirit of this region. Hard to be an arrow, man. Kör med en fire arrow. Så. Nöjd. Frågan är om jag måste göra något mer nu här. That is the spirit. Ja, ah, okej. Okay. That is the spirit. Nadra scale. It fell when your arrow struck. It serves as proof of the courage you received from the one who served the spring since ancient times. Come, offer a scale from the blue spirit Nadra to the spring of wisdom. Mm, gör vi. Ska bara göra så. Nadra's scale. This precious scale fell from the blue spirit Nadra. It contains a bitter cold within. You can use it in cooking. But just eating it seems like a waste. Ja. Då lägger vi den här. Kommer få en shrine. Yeah. Så det finns tre. Spring of your path has shown itself. Now go forth. Ja. Det finns ju en spring of power och en spring of courage också. Men ja. De är inte lika så här komplicerade som den här, antar jag. Gitan Sami Shrine. Det är inte så att man måste liksom fria draken eller sånt. Det är bara att skjuta draken. Ja, det kanske inte är så himla mycket enklare för sig, men. Det tog en stund, jag klippte nog lite kanske. För ja, det tog en stund. Men jag hoppas att vi får något nice. Någon armor kanske skulle vara kul. Frost spear. Ah, okay. A magical spear forged from ancient ice taken from the Hebrew mountains. Attack when the blade glows blue to chill the air and freeze your foe. Okej, okay, nice. Då får vi en Spirit Orb. Let's go! Det känns som att jag hade någon Shrine Quest som var med Spring of Wisdom, men det kan vara Spring of Power eller sådär. Jag ska kolla det. Det kan man ju se. I så fall måste jag nog gå till den snubben och som berättade för mig om den och typ säga hej, jag hittar den här. Typ. Jag är inte säker. Men ja. Jag funderar på att i nästa avsnitt kanske uppgradera lite armor och så. Det känns som att jag borde göra det nästan. Vi ska se här. Hade jag någon sån som var med? Spring of Power var jag hade. Ah, okej. Okay. Ja, men det ska vi göra en annan gång. Det här skulle vi kunna göra faktiskt. Mount Taran. Var ligger den? Här. Finns det ingen shrine som är här någonstans? Nej, får ta det här tornet. Det här är typ att man ska döda lite... Lite... Vad heter det? Hinox heter de. Vi ska döda lite Hinoxes, eller så. Tre stycken, får vara exakt. En liten, eller en lätt, en medelsvår och en svår. Röd, blå och svart. Jag vet inte om som har sett en svart Hinoxen. Det finns, det är de tre färgerna det finns på Hinoxes. Det finns inte silver eller så. Som det finns med Bokoblin och så. Men, ja. Kanske i Master Mode, men jag vet faktiskt inte. Okej, vi ska bara dra hitåt. Ni ser där att det är någonting som sticker upp. Det är typ mitten av de tre. De är typ i en triangel nästan. Så en neråt, en... uppåt och ja, ni förstår kanske. Om ni inte förstår den så kommer ni märka det snart. En Bokobat behöver en sån faktiskt lite senare i spelet. Jag dör dem. Så. Sån här.
Jag vet att jag behöver en sån snart. Så vi tar faktiskt upp den. Vi slänger ut den här. Okej. Okay. Jag ska inte använda den. Okej. Okay. Hoppas en mass. En mass sword. Ja, där är den. Okej, nice. Perfect. Ja. Jag tror jag redan har försökt döda typ en Hinox. Jag kanske redan lyckas med det förresten. Men jag gjorde inte mer för jag hade typ 4 hjärtan. Eller sån här, jag vet inte riktigt hur många jag hade, men jag hade inte så många hjärtan. Tror jag inte. Inte tillräckligt för att klara det i alla fall. Eller ja, kanske jag hade kunnat göra, men jag ville inte liksom. Jag kände inte att... Jag hade fått kämpa väldigt mycket då, tror jag. Och den vill inte dö. Skitsamma. Är den inte här typ? Jag tror det ska vara en här. Här har vi lite på koblins. Dö. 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 Och så en final blow! Okej. Okay. Bam. Oh shit, Daruk's protection. Nu har jag ingen sån längre. Det är inte himla bra. Där har vi en Hinox. Jag vet inte om det var den jag dödade. Eller kanske inte ens dödade en förresten. Jag tror inte jag dödade en ens. Nej, det gjorde jag inte. I så fall hade jag gett mig på den här, men det gjorde jag inte. Tydligen. Nu får vi använda tjock. Vi tar Ice Arrows. Så. Hinox Youngest King. Jag har inte ens tagit en bild på en vanlig Hinox. Okej. Okay. Nu dödar vi skiten. Kom igen, let's kill it. Alltså vi kan bara typ bara göra såhär. Hon typ dö. Oh shit. Jag kanske håller på med bättre armor. Typ så. Ja. Kom hit då. Fjant. Oj. Ja, men han tror att han är något. Sådär, död. Okej. Okay. Ja. Fick vi lite grejer. Oh shit. Heart of Durian. This fruit's mighty odor has earned it the nickname King of Fruits. It offers immense restorative powers. Dishes cooked with it will temporarily increase your maximum hearts. Okej. Okay. Massa grejer. Vad är själva... Ja, där borta var den. Shit. Den spridit ut sig. Skulle vilja ha den egentligen, men... Kan jag inte kasta ut någonting då? Kasta den här. Så. Det är bollen vi vill ha. Frågan är jag ska få upp den, men... Det går nog att... Ja, det går att gå här. Okej, okay, perfekt. Däremot är det en oxra, men jag tror inte han kan skada mig. Det märker vi. Okej, okay, nej. Han bara undvek mig. Nice. Ja, 40 minuter har gått nu. Jag känner lite mer än vad jag brukar göra. För jag började klippa där i mitten. Typ. När jag höll på med... Med... Nej, just det. Draken. Men ja. Här har vi ett hål. Okej. Okay. Två kvar. Det känns som att det borde vara en här nere för att upp. Typ här någonstans. Där ja. Och man kan faktiskt landa på honom. Och typ ta bollen utan att döda honom. Men det är inte värt det. Tror jag inte. Vad använder jag för någonting då? Mäshård. Jag kanske ska använda typ något annat. Tänker jag. Typ med det. Jag fick inte liksom middle kin. Skulle ta en bild på honom egentligen. Sådär ja, perfekt. Kolla vilken snygg bild. Vänta. Sådär ja, selfie. Inte riktigt men ja. Bam. Så, roast. Nu tar vi skit. Nu bara dör vi honom. Så. Han kommer dö. Kolla nu. Snart.
Så. Död. Okej, okay, så kan vi göra. Okej. Blackened crab. A whole crab slow roasted in a chill. The soft flake of flesh pairs nicely with the scent of the charred shell for a meal that assaults all five of your senses in all the best ways. Blue shell escargot. The shell of this hearty blue shell snail acted as a tiny slow cooker as it was roasted. Some people love the trademark bitterness of its tail meat. Okej. Okay. Oh, han är sån. Jag har 5 såna, perfekt. Man behöver 15 andra. En grej i slutet av Let's Play typ. Så det är bra. Aj, men dö. Okej, okay, vi går upp med den här då. Jag vet inte var den sista är, men vi hittar någon. Och här har vi en till. Ja, det är sättet man tar såna på. Hoppa in och bara dör typ. Så här, okej. Okay. Då tar vi den. Hur ska vi gå upp här då? Vi får gå upp typ här borta tror jag. Har vi ännu en till där? Det är en massa sådana. Så jag tar dem för det kommer bli jättejobbigt sen. Ska jag säga. I senare avsnitt. Det ska ni veta. För de här är väldigt svåra att hitta. Det kommer flera. Dö, dö. Tänk om man dör från såna här. Det har varit lite cringe. Okej, vad finns här då? Ice arrows, nice. Skulle behöva typ vanliga arrows, men ice arrows funkar väl också antar jag. Hallå, vill upp? Ja, så nu. Nu är det bara en svarta här som är kvar då. Svåraste. Men det ska nog gå fint, tror jag. Får hoppas det. Jag har ju rätt så många hjärtan ändå. Så har jag ju Mifas Grace och massa full heals och så. Det är nog lugnt. Men vad vet jag aldrig. Ska vi slänga den här nu, kolla. Oh shit, hole in one. Hallå. Vill inte riktigt. Jaha, den går bara in igen, säkert. Den går bara in i den här. Kan jag klara det på den här också? Ja, nästan. Det var snyggt innan i alla fall. Så är. Ja, man började ha innan i rätt. Ja, men då borde ju den andra vara åt andra hållet. Eller? Känns ju sån här. Kan det vara här uppe kanske? På berget? Det har varit epic. Men det var det inte. Eller kanske där uppe. Men jag tror inte det. Nej. Är den där kanske? Nej, det var den första var där. Så den måste ju vara typ hitåt. Ja, där är den tror jag. Här någonstans. Ja, just det. Det är en massa andra fin här. Det känns som att det är den här jag försökte med på innan. Någon annan gång. Du då? Nej, dö. Så. Thunderstorm rod. A magical rod that can hurl 3 balls of electricity at once. Its gem contains electricity from the Hyrule Hills, and the rod will break when that electricity runs out. Ja, så. Och så lämnar vi den där, för jag behöver inte sån skit. Där är den. Grejen är att det finns mycket fiende här, det är det som är det jobbiga, tror jag. Typ sådana här, bara koblins. De är inte farliga, men alltså de... Oh shit. De är många, det är det. Sen har man en hein också, alltså det blir mycket till slut. Men vi försöker. Har tagit en bild, här har vi. Oldest kin, ser ni.
Tar vi gör så här. Så. Oh shit, vad hände ens? Var är den bokoblinen där som jag tror att var det alltså. Dö, dö, dö. Oh my god. Det där är inte kul, det är inte. De här måste jag sälja också. Vi skulle kunna leva på sån här faktiskt. Och sen äta upp dem liksom. Jaha, den här kan vi sitta. Alltså den här måste dö. Han måste dö. Du, dö. Så, nu gick det sönder, nice. Vi ser Rod. Han vill inte. Okej, okay, då tar vi... Oh shit. 58. Nej, vi tar... Ta den här. Oh, han tar mycket skada alltså. Det gör han. Dö. Så, han dog. Okej, nu måste vi ta hand om den här stummen också så vi inte dör. Okej. Använder jag Ice Arrows? Ja, gjorde det. Kanske inte var så himla smart. Oh. Treasure chest. Här har jag inte ens sett. Jag har lite grejer. Okej. Okay. Ska se vad som finns i kistan, va? Säg någon grej. Oh, gold rupee. Nice. Det trodde jag inte. Vad har vi den grejen nu då? Är den? Ja, vi får gå efter den grejen, va? Antar jag. Så kommer vi lite till slut. Ja. Jag har lite mer tid att göra grejer på, ser jag. Så vi kan nog hitta på någonting. Kanske Spring of Power. Det måste göras. Jag måste bara försöka göra så mycket shrine som möjligt egentligen. Det är det viktiga just nu. Så mycket shrine som möjligt. Så. Kan vi göra den här shrine som kommer här nu i mitten? Hör ni att det skakar? Jag vet inte om ni hör det, men det vibrerar i kontrollen nu alltså. Jag vet inte om det är HD Rumble, kanske. Det känns inte som att de använder Ancient, eller Ancient HD Rumble så mycket, men ja. Tawa Jin Shrine, tror jag inte. Hette den så? Något sånt där stod det, tror jag. Jag har 1200 rubies nu. Rätt så nice. På min vanliga fil har jag 54 000. Det är också rätt så nice. Vad heter shrinen? Ja, Tawa Jin Shrine. Vad har vi här idag? Oh, Great Thunderblade. Har jag haft sån igen? Jag tror inte det, va? This magic infused greatsword was forged by the Hyrulean royal family using lightning from the Hyrule Hills. Attack when the blade glows golden to expel lightning. Ah, oh, shit. Så gör vi. Lätt. Easy choice, hörni. Sådär. Då tar vi våran spirit orb. Hur många spirit orbs har jag nu? 4, va? Jag tror jag har 4. Det ska vi se. Ja, jag har 4. Nice. Då kan vi få till hjärta egentligen, men... vi ska nog vänta med det lite grann, tror jag. Jag har ju tid på oss, liksom. Och det är inte så att ett hjärta gör så himla mycket heller, alltså. Det är ju inte så mycket. Men vi får se om den här kan ladda lite alltså. Ja. Okej, nu ska vi se vad vi kan göra mer. The Bird in the Mountains. Den här kan vi göra. Den är så lätt faktiskt.
Ja. Vad har de själva grejen? Den är här. Hon har sett ett träd. Jag tror att den är på... Vänta, vi kan se vad hon säger faktiskt. Once upon a time, bla bla bla. Climb a big mountain. Han kallar det till northwest. Okej. Okay. Ja, men det kan vi ta reda på vad han snackar om. Men vänta lite bara. Okej, sådär. Men vi teleporterar hit. Den. Och så letar vi efter ett stort träd, helt enkelt. Jag tror jag vet typ var det ligger. Jag tror det var där jag visade innan på kartan, men vi får se. Kan det vara fel? Vi får se. Man borde se det rätt så enkelt, tror jag. Måste ta på mig lite kläder också. Lite varma snowquill. Typ. Ja. Så laddningsskärmen är lite för lång i det här spelet tycker jag faktiskt. Jag menar, det är inte så kul att sitta här i... Ja. 14 sekunder liksom och vänta på att det ska ladda. Jag vet inte. Inte så kul. Men... ja. Jag antar att det är den. Vänta, vi ska se om det är den. Okej, det var inte den jag tänkte på, men... det måste ju vara den. Det kan inte vara något annat. Ja, det är nog den, förmodligen. Har vi någon shrine som är där uppe någonstans? Nej, inte riktigt. Okej, då får vi klättra. Eller något. Vi kommer för nära den bara, för då kommer vi typ glitcha. Eller vi kommer inte glitcha, men vi kommer typ... Oh, you can't go near the divine beast. Här är nog inte riktigt vatt, tror jag inte. Uppe vid bergen så här. Vi måste ha någon shrine här uppe i bergen. För det är jobbigt att behöva klättra varje gång man ska hit, liksom. Det är inte så kul. Okej. Okay. Jag har Revallis Gale, så det är rätt så nice. De här kan jag ju roasta. I alla fall en. Så. Ja, vi fortsätter bara, antar jag. Jag skulle kunna använda min Revallis Gale, kanske. Sådär, och en korvsid. Det måste jag göra. Jag är sugen på den nu. Jag har inte fått en korkstyr på det så länge nu. Har jag några pilar? Nej. Då får jag använda typ ice arrows eller något. The feeling when you don't have any pills. Det är inte kul. Vad är grejen? Ja, ah, där. Det här känns som att det skulle kunna vara så svårt. Men. Jag har en idé. Oj, oj. Där fick jag typ två. Nu är det ingen idé att använda sådana längre. Så. Snipe. Åh! Sniped. Nej, jag är fan med. Ja. Sådär. Jag ser ingenting nu. Men jag har ju redan markerat, som ser det inte så mycket. Här har vi en ice keys. Kan vi döda? Så. Sådär. Hur många sådana här? Ja, jag har 18 sådana här. Det räcker nästan, tror jag. Men vi fortsätter att döda sådana. Det kan vara bra. Här har vi lite sådana. Frost pebblet. Där ser man trädet. I see the goal. Okej. Okay. Det känns jättebra. Oh, jag borde typ använt den här galen. Men jag kan nog klara den då. Ja, jag kommer klara. Vad är det här för någonting?
Swift Violet. Sådana behöver vi också. Jag tror vi behöver typ 50 sådana. Jag skojar inte. Eller kanske en... Jag tror det är någon. Men jag vet inte hur många det är exakt. Men det är typ 50. Om det är det... Jag vet, jag tror det kan vara lite mindre. Typ 45 eller någonting. Men det kommer bli jobbigt att hitta sådana. Kan jag säga. Det tog en stund för mig. Jag borde inte använda Frost Arrows på de här. Eller Ice Arrows. Eller vad heter det. Så. Okej. Jag börjar närma mig nu. Vilket allt är Swift Flowers. Swift Violet heter de. Och där har vi trädet. Det borde jag kunna nå. Med en Revalis Gale. Sådär. Så hon berättade att hans, eller att hennes farfar eller så. Eller morfar kanske, jag vet inte. Grandpa sa de. Att han har sett en stor fågel från det där alltså från ja trädet här uppe och det tog en stund för mig att fatta vad de menar här när jag körde första gången men till slut om man klättrar upp här lite. Så, där var jag fågeln. Vänta. Northwest. Då ser ni. Det är northwest, fan. Ja. Ser ni att det är en fågel? Ser ni själva snötextur? Alltså, eller alltså själva marken. Det ser ut som en fågel. Som flyger. Och där ser ni en shrine också. Så det är lite så här lite sneaky så. Man fattar inte riktigt direkt men sen fattar man att det är en fågel här. Liksom. Ni ser ju vingarna där. Där det inte är någon snö liksom och så. Och så är det här typ den där grejen där nu. Det är så coolt. Lätt att missa faktiskt. Vad är det sån... är det norrsken? Jag vet inte. Och en guardian. Shall we take it? Jag vet inte om den lever den som... Kanske. Ja, men här har vi shrinen. Yeah. Mosso Cheno Shrine. Det kommer förmodligen inte vara en blessing där. Så, ja. Nice. Ja, det har gått en timme nu typ. Jag kommer nog... avsluta efter den här shrinen kanske. Eller efter själva questen. Jag tror man kanske måste berätta det för henne typ. Att man hittar den. Men... oh shit! Shit boys. Now we going in. Okej, vi tar vår bästa sköld. Det är nog den här faktiskt. Så kör vi de här. Okej. Det här kan bli... intens. Jag tror jag hade en sån här innan. En major... major... test of strength. Tror jag heter. Och det var väl rätt så svårt. Så där kan vi. Har vi en bild på en sån liksom? Sparar vi 100 spänn? Oh shit, man! Jag försöker få lite mer flurry rush, liksom. Det är lite svårt, va? Så. Kom hit, då. Lilla fjant. Oh, shit! Sådär, flurry rush. Nice. Oh, roast. Det tar 5 år, men ja. Snälla, kan du ge det eller? Så. Död. Nästan. Sådär. That's how you do it, honey. Och den är badly damaged. Aj då.
Vi kör med den här. Sådär. Och nu kör vi en sån här. Roast. Det kommer gå sönder. Det kommer gå sönder. Nästan. Okej, vi kör den här nu. Får vi till critical hits. All roast. Sådär. Boom. All roast. Sådär. Nu tar vi något nice. Savage. Dö då. Och mass sword. Dö då. Dö. Okej. Det var nära där tror jag. Jag fick bild på den. Det är ju nice. Ja. Guardian Spear har jag inte tagit bild på tydligen. Guardian Spear plus då alltså. Guardian Spear plus plus. This Guardian Spear's output has been boosted to the maximum. The spearhead is designed for optimal stabbing, capable of easily piercing most armor. Och jag kan inte plocka upp dem. Då får vi slänga ut skit, för jag vill ha de här grejerna alltså. Den här slänger vi ut. Den här slänger vi ut. Ja. Okej. Då så. Då kan vi faktiskt ta och använda dåligare grejer. Behöver inte använda det bästa liksom. Hela tiden. Så. Ska vi få vår belöning? Yeah. Vad är det för något? Diamond. Oh. Sparky. Så får vi en spirit orb. Ska jag kanske få ett hjärta nu i slutet? Bara sådär. Nej, jag tror inte jag gör det. Jag väntar tills jag kan få två istället. Så tre shrines till. Det blir bättre så. Men ja. Det var det avsnittet. I nästa avsnitt. Kanske jag ska börja uppgradera lite mer vapen. Jag vet inte. Eller jag... Det får bli ett avsnitt med sidequests till. Och sen går vi in i Gerudo region. Jag tror vi kör så. Jag får nog... Eller... Ja, jag gör så här. Så får det bli. I nästa avsnitt så ska vi nog fortsätta med sidequests då. Och så blir det Gerudo region nästa gång. Eller nästa avsnitt. Men tack så mycket för att du kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!